let's set them out. Riders ready. Watch the gate. Och där är med väg och det är Evelin Andersson Märsta som är snabbast i starten. Jag tror att jag såg Adel Rosmark för Märsta bra med i täten. Ska vi se när de kommer ut i första kurvan. Så har vi Evelina i täten. Och så har vi Santi Sjöpanki på den andra platsen. Så det är en upp här, Evelina i täten. Santi Sjöpanki på den andra platsen. Och så har vi Marcus Hjalmarsson på den tredje platsen. Och det här är alltså viktiga poäng för den sammanställda tabellen. Och det är Evelin Andersson som tar seger i den här P-finalen, klassen upp till 10 år. Och då har vi A-final.